hatten och en skäggig Pippi Långström tog i ända från tårna. Han blir rörd. Bröstning från Zlatan till Källström som har skottläge! Och en fenomenal räddning också på Källströms skott från Aldo Bobadilla. Låt det här fortsätta och mala på. Källström hittar en bra boll fram till Zlatan som tyvärr lägger upp det lite för högt för Ljungberg. Så skott Wilhelmsson strax utanför. Två distansskott, hyperfarliga. Först Källström och nu chippen Wilhelmsson. Linderoth, nickskarv, Zlatan. Där är nick ifrån Henrik Larsson. Vi är igång med den andra halvleken i Berlin. 0-0 mellan Sverige och Paraguay. Zlatans ljumskar höll inte, som ni hörde, in istället med Albeck. Och här kan det bli mål för Paraguay. Nelson Aedo Valdez skjuter ut sidan av målbur. Skönt frisparksläge för Sverige. 9:e minuten andra halvlek. Här är det egentligen en högerskytt som trivs bättre, såvida inte Bobadilla ställer sin mur lite grann för mycket åt höger från bollen sett. För då kommer Källström att vara intresserad. Ja, det blir Larsson. Larsson tar sats och så skjuter Henke på målvakten retur. Vi behöver alla frilägen vi kan få. Nu släpper de Albeck. Albeck är fri med målvakten. Lobba, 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 lobba! Han gör det, men han rinner inte först! Det gör Paraguay! Ja, herregud. Närmare än så kan man väl inte komma. En väldigt fin djupledsboll, en misslyckad offside-ställning och ett litet felskär, höll jag på att säga. Men en ren träff från Albecks sida i den här lobben. Tanken är ju helt riktigt. Fantastiskt hemjobb från Kanitsa, är det? Kanitsa som får en frispark med sig i den situationen. Sverige för matchen, men det är alltjämt mållöst. Jonsson in i handlingen direkt. Inlägget är bra, det är mot Larsson som nickar över. Vi inte göra någonting med ett svenskt mål heller de sista 10 minuterna, för att nu börjar vi närma oss dem. Bollen går till Henrik Larsson. Nästan i alla fall, Cáceres emellan. Larsson får tag i bollen och så lyfter han in den och så försöker till cykelspark av Albeck. Mattias Jonsson har flyttat in i straffområdet också. Alexandersson mot Henke Larsson. Här då, Larsson nickar ner. Och nu då? Nej! Albeck får inte bollen i mål. Kom igen nu Sverige. Med 2 minuter kvar. Elmander på högersida. Kör. Utmanar Nunez. Släpper till Albeck. Här då! Ljungberg! I mål! I mål! Fint anfall. Elmander utmanar, får på sig 2 spelare. Inlägget klockrent. Albeck kände väl att det här var inte riktigt hans läge. Han har missat situationen tidigare, osjälviskt nog. Hittar han Ljungberg, och som Ljungberg kom i rättan tid. 13:e landslagsmålet, och jag vet inte om något landslagsmål någonsin varit mer efterlängtat än just detta. Vilket jubel! Och vi har 2,5 minut kvar av matchen. Det är bara att hålla i bollen nu. Ner till hörnflaggan, stå där med den. Det finns ingen anledning att slå inlägg. Ljungberg får inte frispark. Aj då. Larsson skäl bollen. Här är Ljungberg. Skott! Räddning! Fenomenal räddning av Bobadilla. Titta! 45, 46 000 svenskar kommer att sjunga och fira i Berlin ikväll om det inte händer något hemskt under de återstående 10 sekunderna. Jonsson offrar sig. Frispark för Paraguay. 4 sekunder kvar. Där blåser domaren. Sverige har tagit 3 poäng. Sverige har besegrat för första gången genom
med några gånger, inte bara i landslaget utan stora matcher ute i Europa. Var det här bland det bästa du har upplevt? Absolut det bästa. Och jag kan säga, även om vi spelar hemmamatch i Sverige så är det inte lika mycket liv som det var här nere. Det är väldigt mycket svenskar, men alla svenskar skriker som galningar och oerhört tryck. Så det var fantastiskt att uppleva.